Ja, Martin, din sista match i ÖSK-tröjan. Hur går känslorna just nu? Ja, tråkigt. På flera sätt. Ett antiklimax hur sista matchen blir. Man hade ju velat gett fansen och alla runt omkring och laget en bättre avslutning. Ja, vad säger du om matchen? Det var tufft där ute idag. Ja, det var tufft. Vi gjorde det lite för tufft för oss själva. De sköljde över oss. De hade ju väldigt offensivt balanserat lag. Kändes som de var någon mer överallt. De är duktiga på det de gör. De har bra timing i deras löpningar. Samarbetar extremt bra tillsammans. Så då blir det jobbigt när de får skölja ner oss. Så vi blir väldigt låga och baktunga och orkar inte riktigt göra något konstruktivt sätt med bollen. Så att, men det är som sagt jäkligt tråkigt att det blir så här sista matchen. Liksom. Det, nej, man hade väl haft mer. Mm. Om du försöker summera den här säsongen då lite. Det är väldigt tätt inpå så det är svårt förstår jag. Men... Mm. Nej, upp och ner. Haft dåliga perioder. Ibland tyvärr väldigt dåliga perioder. Sen har vi haft extremt bra perioder också. Så att det var väl lite som jag sa igår. Att man måste upp på en högre nivå längre tid för att kunna hamna högre upp i tabellen. Det räcker inte med att vara som det är nu. Att man spelar bra ibland. Och spelar väldigt dåligt ibland. Då hamnar man där man hamnar. Vi vet att vi kan så mycket bättre, för det har vi visat i ganska många matcher. Framförallt stundtals i många matcher. Så att vi har lite... Vissa matcher lever så många olika matcher. Att vi kan börja extremt bra, eller börja extremt dåligt och sen växer vi in och vice versa. Så att vi måste få in mer jämnhet i spelet. Så det är väl någonting de får jobba vidare på nästa år. Hur tyckte du att starten var idag då, på matchen? Ja, vi hade ju kunnat gjort mål efter 8 sekunder. Så det hade ju varit en väldigt bra start. Sen blir det ju tufft när de strax innan de gör mål. Så hade de ju ett friläge som man fick rädda på mållinjen. Så det var ju väldigt sådär. Vi hade en bra chans, de hade en bra chans. Sen gjorde de mål på fast situation, vilket är extremt jobbigt. Sen är vi nära på mål. Jag tror Kevin hade en i ribban. Så att det är väl de där lite extra flyter man måste ha också när man väl får ett läge. Så vi hade ju inte så många lägen, men när man väl får den så vill man gärna ha lite marginaler med sig. Mm. Nej, men jag tror att vi släpper in 3 fasta av 5 och det är inte okej någonstans. Då är det tufft att vinna matcher. Och när de väl gör ett par mål så får ju de extra flyt och liksom får extra tryck på oss. Så att det... Jag vet inte, jag har svårt att summera så här också, men det är väl så känslan var i alla fall, att de sköljde över oss och var extremt mycket bättre. Ja. Tror du att det har någonting med motivation att göra? Sista matchen, vi ligger i mitten av tabellen, de är 2, måste gå för det. Det hoppas jag inte. Jag menar, vi hade pratat om hela tiden att vi vill avsluta bra för oss själva. Skiter i hur det ser ut för alla andra lag och vad de går för och inte och vilka som slåss om guld och hit och dit. Vi vill göra bra för oss själva som grupp och för hemmapubliken. Så det är extremt tråkigt att vi inte kan leverera bättre. Har du någon sista hälsning till supporterna? Ja, jag vill bara tacka för de här 3,5 åren. Det har varit extremt rolig tid. Många fina minnen både på hemmaplan och några få bortamatcher som man kommer ihåg sådär, som ligger på näthinnan. Det har varit jävligt kul faktiskt. Blev omhändertagen väldigt bra av laget, ledarna, staden. Så att det är lite klump i halsen man lämnar nu. Men jag hoppas och tror att laget kommer utvecklas ännu bättre och ta ytterligare steg nästa år. Kommer vara saknad. Tack så mycket.